Bilpatrullen. Ah, det börjar på ännu en underbar dag i Bilköping. Det verkar som att Matt och Frank är ute och patrullerar tidigt idag. Men vänta nu, varför är det så skräpigt? Vi får hoppas att det inte finns fler överfulla soptunnor. Vi borde kolla nästa kvarter. Ja, ni grabbar har rätt. Det här skräpet är överallt. Wow, det är mer sopor här. Det verkar finnas på varenda gata i Bilköping. Det är till och med sopor utanför sjukhuset. Oroa dig inte, Amber. Matt och Frank är redan inkopplade på fallet. Va? Måste du stänga ner sjukhuset till soporna är bortplockade? Hörrni killar, Amber säger att det inte är säkert att hålla sjukhuset öppet när det ligger sopor slängda överallt. Bra tänkt, Matt. Sopbilen Gary kan rensa upp det här på nolltid. Tror du att allt det här beror på Gary, Amber? Det är nog bäst att ni åker och pratar med honom, killar. Hoppas att ni hittar Gary snart. Men se, där är Gary. Men vad gör han här? Har du lekt istället för att samla in sopor, Gary? Så vad är det som pågår då, Gary? Åh, har du varit sjuk hela natten? Ja, du har rätt, Matt. Vi får ordna så att Amber kommer och hjälper till. Du, Amber. Matt och Frank har hittat Gary. Men han är riktigt sjuk. Kan du komma till lekplatsen genast? Vad tror du det är som är fel med honom, Amber? Är han utarbetad? Då gör vi bäst i att kyla ner honom och tanka honom, inte sant? Tack, Frank. Matt, du har möjligtvis inte en reservdunk med bensin. Det verkar som att Gary mår bättre. Wow, du vill verkligen samla in de där soptunnorna, Gary. Du kanske kan börja vid sjukhuset. Amber var tvungen att stänga ner det tidigare för att det inte var säkert med alla sopor utanför. Härligt! Det verkar som att Bilköping snart kommer att vara rent igen. Bra jobbat allihopa! Bilpatrullen!
Hej Troy, visst är det en underbar dag idag? Mm-hmm. Det är långt att köra innan nästa station, Troy. Oj, ser du det där, Troy? Troy, bromsa hårt! Det här kan bli farligt. Bromsa hårdare, Troy! Använd all kraft du har! Oh, bra, Troy. Det var verkligen nära. Vad hände, Troy? Är det något som oroar dig? Åh, du måste nå nästa station idag för att leverera material till Tom. Mm-hmm. Oroa dig inte. Jag ska försöka hitta polisbilen Matt och brandbilen Frank. De kommer att kunna hjälpa dig ur den här soppan. Hej Matt, hej Frank. Tåget Troy behöver er hjälp. Ni måste komma genast. Följ mig. Så där, kan ni se Troy nu? Du Troy, Frank och Matt är här för att hjälpa dig. Så vad ska vi göra åt klippblocket? Troy måste komma fram till nästa station. Det här klippblocket är för tungt för dig, Matt. Åh, Frank. Jag tror att det är för tungt för dig också. Vad funderar du på, Matt? Just det. Byggarbetsplatsen ligger lite längre bort. Jag är säker på att vi kan hitta hjälp där. Så, ska vi rulla klippblocket till byggarbetsplatsen? Några idéer, killar? Vad är det där, Matt? Vad ska du göra med den där filten? Bra idé, Matt! Vi använder filten och stålvajrarna tillsammans för att dra klippblocket. Härligt! Kom igen, killar! Vi är nästan där! Nu är vi framme på byggarbetsplatsen. Titta! Det är kranbilen Charlie! Vi ropar på honom. Hej Charlie! Här borta! Matt, Frank och Troy behöver din hjälp. Det här klippblocket blockerar vägen för Troy. Kan du hjälpa oss? Wow, Charlie! Du är verkligen stark! Bra gjort! Nu är vägen fri igen, mina vänner. Tack för din hjälp, Charlie! Troy, du ska nog skynda dig. Mm-hmm.
Hej då! Jättebra jobbat, Matt. Jättebra jobbat, Frank. Och du med, Charlie. Vi kunde inte ha gjort det här utan dig. Hej då, Matt. Hej då, Frank. Vi ses. Bilpatrullen. Hej Ben! Du verkar glad. Var är du på väg? Ben, se upp! Åh nej Ben, är du okej? Stanna här, jag ska ringa efter bilpatrullen. Här är Matt, vi ropar på honom. Matt! Matt! Vänta! Ben behöver din hjälp. Han har fastnat på bron. Matt, vad gör du? Bron ligger ju till höger. Åh, du vill ha med dig Frank som hjälp. Jättebra idé. Ben, oroa dig inte. Matt och Frank ska hjälpa dig ur det här hålet i vägen på nolltid. Det verkar som att vägen blockeras av de här klippblocken. Visst, bra idé. Vi ropar på bulldozern Billy. Han kan rensa vägen åt oss. Billy! Matt och Frank behöver din hjälp med att rädda traktorn Ben. Följ med! Okej, Billy. Nu ser vi till att man kommer fram på vägen. Okej, mina vänner. Nu åker vi. Det var en bra idé, Matt. Men det verkar som att Ben är för tung för dig. Vad gör du, Frank? Ta det försiktigt så du inte kör på Ben. Åh, jättebra idé, Frank.
Kom igen Matt, kom igen Frank. Ni klarar det snart. Ja, bra jobbat killar. Nästa gång ska du nog försöka se efter vad du kör, Ben. Bilpatrullen. Bilköping är ju trygga händer idag, med Matt och Frank som patrullerar på gatorna. Ingen skulle få för sig att göra dumheter med de här killarna i närheten. Det verkar som att Matt har sett någonting misstänkt. Vänta lite, det där är ingen brottsling. Det är bärgningsbilen Tom. Men vad är det han tittar efter på sidogatan? Åh nej! Någon har stulit ett parti helt nya hjul från Toms verkstad. Oroa dig inte Tom. De här killarna kommer att hitta tjuven och få tillbaka dina hjul. Hörrni, vad är det där? Det ser ut som att det skulle kunna vara en hög med däck. Nej, det var bara en hög med lådor. Vad är det Frank sett? Däckspår. De måste ha gjorts av någon som kör snabbt. Som en tjuv. Den där lastbilen drar ett släp fullt med helt nya hjul. Det måste vara tjuven. Jakten har börjat. Skynda, han smiter. Du närmar dig honom, Matt. Bara fortsätt. Varför ser Matt glad ut? Det är Frank. Han måste ha gissat att tjuven skulle försöka smita på det här sättet. Japp, det är helt rätt Sonny Jim. Du är fast. Och det enda stället du ska till nu är polisstationen. Wow, vilken jakt killar! Och vad smart av dig att gissa att lastbilen skulle försöka smita sådär och blockera vägen för honom. Tom kommer att bli så glad. Apropå Tom, här är han! Det är okej Tom, han ska ingenstans. Men nu när Matt och Frank får tillbaka dina hjul, kan du fortsätta att se till att alla håller sig på vägen här i Bilköping?
Kanonbra jobbat, killar.